Nästa mandatperiod i Europaparlamentet är det många viktiga frågor som kommer att avgöras. Frågor som påverkar nätets frihet. Det kommer en stor reform av upphovsrätten. Det kan ändra bli hårdare fildelarjakt, eller också kan det bli som Piratpartiet vill, att vi släpper fildelningen helt fri. Vi kommer behöva försvara nätneutraliteten, att alla har tillgång till internet på samma villkor. Och vi kommer behöva fortsätta kämpa mot massövervakningen, datalagringen och alla de andra EU-sakerna. Det är inte okej att myndigheter och storföretag spionerar på vanligt hyggligt folk.